I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Då så, vad står den där kvadraten för och triangeln? Och då har vi x uppe till 2 minus en kvadrat som ska vara lika med x plus 3 gånger x minus en triangel. Och i formelbladet så har vi något som heter konjugatregeln. Räknereglerna, den kan du alltid ta hjälp av. Här har vi det, det är första sidan. Och den som jag tänkte använda mig av nu är den sista där i detta. Så då använder jag det. Jag tycker det är lättast att börja med att titta på det här. X plus 3 gånger x minus någonting här ska vara någonting där. Och då tänker jag att om jag skriver en 3 där, då får jag 9, det vill säga då får jag enligt konjugatregeln x uppe till 2. Så fyrkanten är lika med 9 och triangeln är lika med 3. Eftersom x plus 3 gånger x minus 3 är lika med x uppe till 2 minus 9 enligt konjugatregeln.